Välkommen till nybörjarkurs i biodling. Det här är teorilektion 2. Idag kommer vi att gå igenom biet som nyttodjur, biodling som hobby, tre viktiga vägval, utrustning och redskap för din biodling och förslag till ett nybörjarpaket. Samma kapitel kan du läsa i boken Bin till nytta och nöje. I slutet av den här lektionen får du läsa anvisningar inför nästa lektion. Vi kallar ju bin husdjur. De är inte husdjur i den bemärkelsen som kor, hästar, höns och grisar. Bin har sin egen vilja. De flyger fritt ut i naturen. Och vi ger dem en bostad. Det enda vi har påverkat bisamhället under de sista 100 åren, det är att göra ett urval för frommare bin. För man ska komma ihåg, för 100 år sedan så svavlade man ihjäl bisamhällena oftast när man skördade dem. Det var en negativ avel. Idag vet vi bättre och har fått mycket frommare bin. Och det till gang både för oss biodlare och för bina. För vi misshandlar bina mindre genom att vi har snälla bin. Och vem är det som står för arvet i bisamhället? Jo, det har ni säkert hört talas om. Det är drottningen. Och en drottning finns det bara en i ett samhälle. Och hon lämnar arv till alla arbetsbin och även till drönarna. Så att henne ska vi vara riktigt rädda om. Och när vi tar arv efter en snäll drottning så för vi det vidare i stor utsträckning till nästa samhälle. En drottning lägger under sommaren, sörjer den för äggläggning och blir uppvaktad av alla ambin och arbetsbin som matar henne. Så hon kan ostört ägna sig åt äggläggning. Hon har även en gadd, men den använder hon till rivaler. Så stöter hon på en rival i bisamhället så får hon användning för gadden. Men det har ju också rivalen. En drottning lever kanske 4 till 5 år. Idag byter man nog drottningar oftare, kanske redan efter 2-3 år. Därför att hon sörjer för sammanhållningen i bisamhället. Hon utsöndrar feromon som är sammanhållande och stimulerar arbetsbina till att samla och till att öka ut och bygga upp bisamhället. Sen har vi hanbiet, drönaren. Han har egentligen inte en riktig far, för drönaren föds ur ett obefruktat ägg. Alla arbetsbina som föds, de befruktar drottningen, för hon har en parning en gång i sitt liv och samlar all sperma ifrån drönare i en behållare i bakkroppen och kan därmed välja att befrukta ägget eller inte. Befruktar hon inte ägget, då föds det en drönare. Och drönaren är ju viktig. Han har ju egentligen en morfar, så hans arvsanlag är både drottningens och morfarns. Och drönare finns det kanske 1000-tal i varje samhälle. Det beror lite grann på hur samhället ser ut i övrigt. Men har man ingen användning för drönare sent på hösten så brukar de motas ut ur samhället. För parningen sker ju bara under sommarmånaderna i ett bisamhälle. Och då det föds nya drottningar. Och drönaren, han saknar gadd. Han kan inte försvara sig. Så därför så kan arbetsbina mota ut drönarna ganska bryskt på hösten. Drönaren har en fördel. Han är välkommen i alla kupor runt om de har behov av honom. Det har inte arbetsbina tillgång till andra kupor, utan de blir bortmotade på grund av sin lukt som är främmande för samhällena. Utan det är bara i det samhället som de tillhör
som de släpps in. Sen har vi arbetsbina. Och det finns det ju flera tiotusental och kan komma upp i en omfattning av 60 till 80 000 arbetsbin i ett samhälle mitt under sommaren då samhället står på topp. Men under vintern sen så mattas det av och det kanske på hösten blir en 40 000 bin kvar som sedan dör av under vintern och på våren så innehåller ett samhälle kanske 15 till 20 000 bin, arbetsbin, drottning, men inga drönare, för drönarna har motats bort under hösten. De har kanske inte någon uppgift på vintern, men på våren i februari-mars så kan det inte finnas massor med drönare, för då är det förmodligen en drottning som lägger obefruktade ägg bara. Hennes parning har inte varit tillräcklig. Honungsbinas yngelstadie varierar. En drottning föds redan efter 15 dagar. Först 3 dagar som ägg, det har alla, även arbetsbin och drönare. Men när väl ägget har kläckts, då får drottningen en väldigt god näringsrik föda så hon kan bli fullvuxen redan efter 15-16 dagar och kläcks då. Medan arbetsbina, de får en sämre föda, inte riktigt lika näringsrik. Och ifrån ägget 3 dagar så har de 21 dagar på sig totalt till att kläckas ur cellen. Drönaren däremot kanske har fått sämst föda. Han har 25 dagar ifrån det ägget har lagts till att han kläcks. Under den här perioden efter det att ägget har kläckts så har bina en larvstadie. Då kallas det för öppet yngel. Och under den tiden för ett arbetsbi så är det fram till 9:e dagen så ömsar larven skinn flera gånger. Och sedan täcker bina cellen så att larven kan förpuppa sig på 9:e-10:e dagen. Och då sker också hudömsning i den här. Så en vaxkaka där det har fötts många bin blir mörkare och mörkare genom de här hudömsningarna som larven gör. Och då får den ju också en ålder då biodlarna så småningom byter ut den här vaxkakan när den blir riktigt mörk. Vi kan tala lite grann om utseendet på de här vaxkakorna där det finns yngel i. Finns det vanligt arbetaryngel så är det relativt små upphöjningar på den täckta cellen. Medan det för en drönare så står den ut kraftigt. Man brukar kalla det för puckelyngel. En drottningcell, den ser ut som att den hänger ut ur vaxkakan. Så kan du skilja på de här olika cellerna där det finns biyngel. Det är viktigt att du lär dig det. Speciellt skillnaden mellan drönaryngel, puckelyngel alltså, och vanligt arbetaryngel. Är det så att det är puckelyngel, endast puckelyngel, då är det katastrof i samhället. Drottningen har förmodligen ingen riktig parning. Det vuxna biets utveckling. En nyfödd drottning flyger inte omedelbart ut och parar sig. Det sker först efter 4-6 dagar. Äggläggningen påbörjas några dagar efter parningen. Från det vi gjort avläggare dröjer det alltså minst 3 veckor innan vi har en ny äggläggande drottning i avläggaren. Vid kyla och regn fördröjs parningen och man får förlänga tiden ytterligare. Drottningen parar sig med flera drönare. Det innebär att arbetsbina får flera olika fäder och utgör så kallade syskongrupper med olika egenskaper. Drönaren blir parningsmogen ett par veckor efter födelsen. Arbetsbinas uppgifter börjar som husbin med att putsa de celler där de föds
så att drottningen på nytt kan lägga ägg i dem. Genom deras mat, honung och pollen utvecklar de fodersaftkörtlar som gör dem till ambin som matar bilarverna och passar upp drottningen. Därefter tar de emot nektar och pollen som dragbina kommer hem med. Deras vaxkörtlar utvecklas nu och de kan börja bygga vaxkakor. Vid 3 veckor är deras giftkörtel utvecklad och de kan vakta vid flustret och delta i kupans försvar. Därefter börjar biets arbete som dragbi för att under sommaren sluta sitt liv efter 5 till 7 veckor. Under hösten när yngelmängden är liten och pollen och proteinmängden stor blir bina långlivade vinterbin. Binas sinnen, livsfunktioner. Bin har ett otroligt fint luktsinne. Vi har honungsbiet som det föds med de kroppsdelarna den har och det förnyas ingenting i kroppsbyggnaden. Så att honungsbiet som så småningom får utslitna vingar, det kompenseras inte, utan det biet som har slitna vingar, en dag är det så lastat med nektar så det inte orkar flyga hem och det dör alltså ute i naturen. Tänk er om den skulle flyga hem och dö hemma i kupan, så skulle det ju bli rena kyrkogården i botten på bikupan. Därför är det rätt vist ordnat att det blir kvar ute i naturen med utslitna vingar. Och bina har också en tunga och mundelar. Deras mundelar består ju av käkar och det kan de forma vaxkakor med. Och de har vaxkörtlar på bakkroppen på undersidan. Och där svettas de fram sitt vax som de bygger sina vaxkakor. Och det gör de bara om det är bra tillgång till mat i naturen. Så de okynnesbygger inte vaxkakor bara för att det är så roligt. Därför att det går åt energi att tillverka det här vaxet i de här körtlarna som de har. Med tungan suger det upp nektar. Biet bär hem sin last av nektar i en honungsblåsa. Den är inte biets mage. I honungsblåsan som fyllt tar en stor del av bakkroppen. Nektar som finns i den fyllda honungsblåsan flyger samlarbiet hem med och lämnar av till sina systrar i bikupan. I honungsblåsan sker reningen av nektar och genom ventiltratten förs oklarheter och nektar till mellantarmen, där matsmältningen äger rum. Osmältbara ämnen, till exempel pollenskal, fyller sedan exkrementblåsan. För att andas har bin 10 par lufthål på bak- och mellankroppen, så kallade trakeer. När det andas häftigt syns det på bakkroppen som dras samman för att pumpa luften i kroppen. Men bina har också andra funktioner. De har en liten kam på frambenen där de borstar av pollen och sånt och för ihop till klumpar. Och på bakbenen så har de pollenkorgar där de samlar det här pollen och klibbar ihop det med nektar och för hem det på det viset till bikupan. Man brukar kalla de här klumparna för pollenbyxor som de kommer hem med. Och sedan har vi en annan funktion som de är bra på. Ni har säkert sett bin springa upp och ner för en glasruta. Och varför ramlar de inte? Jo, på benen så har de en skål, en häftskiva som häftar fast på glaset. Och det håller de kvar. De har ju också en syn, bina. Och de känner säkert igen er när ni kommer. Även om ni skulle ha en slöja som finns kanske i flera tusen ex. Men det är nog lika viktigt att de känner igen er lukt. För ni vet ju, bin har ett luktsinne och de luktreceptorerna, de sitter på antennerna. Men synen, det är ju en viktig sak när man ska umgås med bin. De har massa med facettögon som de flesta insekter har. Och de här facettögonen,
De samlar bara en liten, liten del utav bilden. Och för att de ska kunna bedöma närheten till er och till omgivningen så rör de sig i regel lite grann i sidled bina. Ni kan tänka er, de kommer fram till flustret så pendlar de fram innan de sätter sig ner. Och så är det också. Står ni lugnt och stilla så attraherar det inte bina som en fiende på samma sätt som ni far runt och vispar. Och när ni umgås med bin så ska ni uppträda lugnt och stilla och sakta rörelse. Det är bra när ni umgås med bina. Bin har ju också färgseende. Det är en färg som de tolkar som svart och det är rött. Däremot så har de ultravioletta färger som de kan se. Som inte vi människor kan uppfatta. Och de här färgseendet, det kan ju hjälpa er om ni målar bikuper i en viss färg så kan bina lättare orientera sig till olika färger. Om ni inte vill ha felflygningar. Sen har vi den här berömda gadden. Ni vet att biets gadd har hullingar. Så det fastnar i kroppen på er. Men det fastnar inte om det sticker ett annat bi. Så klarar det sig. Och ni vet att bin kämpar mot varandra. Precis som vi människor ibland gör. Den här hullingen, den finns på honungsbiet. Den finns inte på humlan. Så humlor och getingar skiljer sig. De har en slät gadd. Och det kan ni skilja på. Har ni blivit stucken utav ett bi så sitter ju gadden kvar i kroppen på er. Och biet sliter för att komma loss. Och sliter sig loss och förblöder ut i naturen. Men gadden som sitter kvar har en liten muskel som pumpar på en giftblåsa och pumpar in resten av giftet i er. Så har ni blivit stucken så sitter gadden där. Och ta fingernageln och för bort gadden i sidled. Ni kan också ta en vanlig kniv eller vad ni har. För sitter gadden kvar där så får ni ju full dos utav det här giftet. Och det här giftet, det ger ju också en signal till andra bin att sticka. Så står ni i kupan och har blivit stucken så lämnar det här giftet en lukt som attrahera bin att nu är det dags för försvar här. Så ta bort gadden och smörj istället in det här stället jag blivit stuckna på med lite honung. Dels lindrar det smärtan så småningom och så tar det bort lukten utav giftet i bigården. Bin har också ett sätt att orientera sig och det förmedlar dem till varandra genom att dansa på vaxkakorna för att informera sina kollegor om var det finns näring. Och det finns någon som heter ringdans som försiggår i en ring och det förmedlar att det finns näring inom en 50 meter inom bigården. Och det känner ju bina genom lukten var den här näringen kan finnas. Men sen finns det också den här vippdansen som försiggår ungefär som i en åtta och som är inställd som en axel mot näringskällan och solens ställning på himlen. Så vinkeln på näringskällan och solens ställning indikerar var det finns. Finns åt det hållet näringskällan och solen är där och i mitten på den här axeln så sätter bina igång en vippdans. Bakkroppen vippas fram och tillbaka. Och det är åt det hållet där näringskällan ligger som de vänder huvudet och vippar med bakkroppen. De lämnar också över en smakprov på var näringen innehåller. Och vippdansen, det ser ni, den visar tydligt var näringskällan ligger och bin kan till och med förmedla hur långt borta den är, så var bina ska leta och hur bra den är näringskällan. Är det en kraftig vippdans så är det en jättebra näringskälla och ligger den nära så har de ett visst avstånd genom den här vippningen också som de kan förmedla.
och smakprovet förmedla helheten. Vad samlar bina? Bin samlar vatten som de behöver för att producera fodersaft, men också för att reglera temperaturen i bikupan under varma sommardagar. De samlar pollen som ger dem proteiner och mineraler för att föda upp nya yngel. De samlar naturligtvis nektar som ger dem energi. De samlar propolis eller chitwax som är starkt bakteriedödande. Med den tätar de igen springer mellan lådor och sargar. Binas årsrytm. Våra klimatzoner sätter gränser för växter och djur. Ett träd fäller sina löv när höstmörkret kommer. Och bisamhället är vårt fönster mot naturen. I juli befinner sig bina på sin höjdpunkt. Vi kan likna det vid linden som är full av blommor. Och det kan finnas 70 000–80 000 bin i ett bisamhälle. Men då dagarna blir kortare påbörjar bina sin anpassning till vintern. Binas flygsäsong sträcker sig från april till september. Bina har en vintervila som pågår från oktober till februari. I september brukar bisamhället innehålla 30 000–40 000 bin. När kylan går ner under nollan drar bina sig samman i vintervila och bildar ett vinterklot. Längst inne i klotet är temperaturen under vintern runt 30 grader. Tiden fram till mars-april dör närmare hälften av bina. Innan de har haft sin rensningsflykt, i regel sker den i februari-mars, ska biodlaren inte störa samhället, för annars finns risk för att det tömmer tarmen inne i kupan. Tömmer tarmen ska de göra utanför kupan. Det är det som kallas rensningsflykt. Därefter startar äggläggning som pågår från mars till augusti. Under denna tid söker de föda. Starkaste driften att bygga vax i maj-juni, men vaxbygge pågår alltid vid starkt drag. Svärmning, binas naturliga sätt att föröka sig, är starkast i maj-juni, men kan även ske tidigare eller senare. Drönarslakten inträffar i augusti. Samhällen med nyparade drottningar kan kasta ut drönarna tidigare. Och kom ihåg en viktig sak. Pollen och nektardrag styr bisamhällets årsrytm. Framgång i din biodling beror på flera faktorer. Det måste naturligtvis finnas växter och det måste vara vackert väder när dessa växter blommar. För i dåligt väder flyger inte bina om det är regn och kallt. Placering av bigården är naturligtvis beroende av de här två första faktorerna som väder och växter. I vårt avlånga land så varierar de här sakerna stort. Ibland har Norrland vackert väder, ibland har de dåligt väder. Då blir det dåliga skördar där och ibland när det är vackert väder så kan bina flyga hela natten igenom. Därför att ljuset finns. Hur många samhällen får plats i en bigård? Man ska anpassa antalet samhällen till blommorna, att de ger mat hela sommaren igenom. Och då är 4–6 samhällen i de flesta fall en gräns. Antal samhällen kan under sommaren behöva utökas med avläggare för att skapa nya samhällen eller för att odla nya drottningar. Ska bina pollinera raps, frukt och fröodlingar ställs 2–4 bisamhällen i grupper i odlingen. Då anpassas antalet bisamhällen till odlingens storlek. Och sen är det dina egenskaper
Du får inte umgås bryskt med bin. Men sen är naturligtvis bina beroende av att du sköter bina och ger dem största möjliga frihet. Du sköter bina och tillgodoser deras behov. Du kan aldrig arbeta mot bina. Du ska följa deras rytm under sommaren. När de vill föröka sig, när de vill svärma, så ska du dra nytta av det. Då ska du dela samhället. Och det måste du vara uppmärksam på redan då de börjar att bygga drottningsceller. Du ska lära känna styrkan i bisamhället när du ska göra det. Och du ska naturligtvis inte röva ut honungen så att de blir utan mat. Utan det ska alltid finnas en 8-10 kilo mat kvar när du skördat under sommaren. För riskerar du då att det blir dåligt väder så svälter ju bina. De flyger inte ut och samlar när det är dåligt väder. Eller om det skulle bli torka så det inte finns någonting i blommorna. Så biodlarens kunskap, det är nog kanske någonting som ni verkligen kan arbeta med. Ni ska läsa så mycket om bin att ni ska lära känna igen deras behov och deras sätt att kommunicera och vara i bisamhället. Då behöver ni störa dem minst möjligt. Många avläser ju redan bisamhället hur bina finns på flustret. Kuptyp och val av honungsutrustning kan också spela in på er framgång i biodlingen. Utrustning för biodling brukar kallas för biredskap. Det kan bestå av en bikupa som kan innehålla 4-6 lådor, botten och tak, ramar, spärrgaller, backsmällanväggar till ramarna och bitömmarbotten. En bitömmarbotten är det enklaste sättet att arbeta med för att skatta bin. Skyddskläder för biodling är viktig för dig som är nybörjare. Ett bistick vid till exempel luftvägar kan vara förenat med livsfara vid överkänslighet. Bikläder är bitäta och skyddar biodlaren mot bistick. Vid handleder och fotleder ska det vara muddar som sluter tätt. Stoppa gärna in byxben i strumpor. En bijacka ska sluta tätt kring midjan. Bislöjan eller kåpan ska vara stängd. Bihandskar skyddar händerna. Då kan nybörjaren arbeta lugnt. Även om en del erfarna biodlare arbetar utan slöja och handskar på, så bör det alltid finnas till hands. Överkänslighet mot bistick kan också utvecklas med tiden. En bislöja och handskar kan vara extra viktigt för en nybörjare som inte vet om man är allergisk mot bistick. Som handskar duger gott ett par diskhandskar. Många klämmer på sig skinnhandskar och tror att de är bättre skyddade. Men sådana här stora skinnhandskar klämmer man ihjäl många bi på och då blir de ilskna. En gummihandske, en diskhandske, är mycket mer följsam. En rökpust hör till. En kupkniv. För bina kittar ihop sina ramar och sina lådor. Ni behöver en avtäckningsgaffel för att komma åt honungen i ramarna. Och avtäckningsbord där ni kan täcka av de här ramarna. Ni behöver en slunga för att slunga honungen. Det ska vara minst 4 ramar slunga, tycker jag. Det kanske är den största kostnaden som ni lägger ner för en enskild sak i er biodling. Men räkna med att slungor, de är attraktiva och är den rostfri så kan ni lätt sälja den vidare när ni utvidgar er biodling och vill ha en större slunga. Ni behöver även silar och kärl för att tappa upp honungen och behandla den. För honungen kristalliserar ju.
Och då rör man som biodlare den för att slipa ner de här kristallerna. Men det är en senare historia. Det kommer vi till honungens behandling. Det finns en mängd olika biredskap. Men du behöver inte ha allt. Det räcker med en grundläggande utrustning. Till exempel slungor. Finns det många föreningar som har och hyr ut till nybörjare. Så prata med din förening. Det kanske finns en där som du kan hyra. Som nybörjare kanske du väljer att bara plockskatta och skörda honung som kakhonung. Tre viktiga vägval i biodlingen. Och det är verkligen viktigt. Kupan som ni väljer har en viss storlek. Och har ni köpt en kupa så kan ni inte kombinera den med andra typer av kupor som har olika rammått. Det finns ett fåtal som man kan kombinera och det kommer vi till senare när vi pratar om ramtypen. Men kupan är viktig för det är en investering. Sen är naturligtvis honungsutrustningen en investering. Och den som jag berättade kan ni alltid sälja vidare om ni köper en bra kvalitet nu. Sen är valet av bin viktigt. För det är ju i er omgivning som ni ska placera de här bina i. Och det är viktigt att det harmoniserar med en förening som kanske har en viss ras. Så lyssna med er omgivning, bitillsynsman eller biodlarföreningen, vad de har för ras utav bin. Det finns en mängd olika bikupor att välja emellan. Mellan en stationär och en vandringskupa skulle jag välja vandringsbikupan. Den är lättast att hantera i trädgården och underhålla. Det är enklast att köpa färdigbyggt bimaterial om du inte har en egen snickarbord och virke. Den som tänker snickra eget gör klokt i att noga studera mått för bikuper och ramar. Följ ritningar eller använd en befintlig kupa och ramar som mall. De vanligaste typerna av lådor och sargar som används i svensk biodling är faktiskt plast. Det finns träkuper och det finns oisolerade träkuper och det finns isolerat trä. Att plasten har blivit den vanligaste typen av material i bikuper hänger ihop med att det är lätt vikten. En plastlåda med honung kan väga kring 25 kilo. Har vi sedan en trälåda så kommer man upp i vikter över 30 kilo. Och det är ingenting som man springer omkring med i trädgården och bollar. Det gör ju inte en byggnadsarbetare idag. Deras cementsäckar väger knappt 20 kilo. Så där har plasten en fördel. Men så finns det andra fördelar som ni ska tänka på. Det är rammåttet framför allt. För rammåttet inverkar också på vikten i en låda. Har vi ett lågt rammått så väger lådan med honung mindre än om vi har ett högt rammått. Och det finns olika typer av rammått. Dessutom så har ju rammåttet en betydelse för när man staplar flera lådor på varandra. Så blir ju stapeln mycket högre om det är ett smalt rammått som är högt. Och då får man lyft lådorna högre och högre upp. Och det frestar ryggen. Och dessutom ska ni tänka på att många biodlare har lite problem med ryggen så småningom. Speciellt de som har många samhällen. Så därför gäller det att vara försiktig med att vrida sig i sidled. Med de här tunga lådorna. Utan använd fötterna. Gå med benen när ni ska gå i sidled. Det kan lätt frestas
ni står böjd över en bikupa under en lång tid, så glömmer ni bort det här. Redan att man står böjd över en bikupa frestar ju ryggen lite grann. Kan man sedan lyfta, så är det bra att kunna lyfta ner den på en pall så att det finns plats för en flera bikuper, två bikuper till tre bikuper på en pall. Man kan ju också lyfta lådorna och sätta uppe på taket på en kupa som står bredvid. Men rammåttet har betydelse. Det finns två dominerande rammått i svensk biodling. Det ena heter langstrott och det andra heter lågnormal. Och till båda de här rammåtten så finns det olika höjder som man kan kombinera med. Till exempel till langstrott så finns det trekvarts langstrott, som ju om man använder helformatet som yngelrum så har man trekvarts langstrott som skattlådor. Likadant är det hos lågnormal. Då finns det en hel höjd och bredd. Men så finns det ju HLS som är samma bredd men bara halv höjd. Det blir alltså en lättare skattlåda. Och det är ju skattlådorna som är tunga. Så därför har det blivit vanligt att man har halvlådor som honungslådor. Men det finns biodlare som har det helt igenom, bara använder halvlådor. Det finns en mängd olika bottnar till de här bikuperna som man kan kombinera till både plast och trä. Och en fördel med en botten är att den vintertid inte är för tät i flustret, utan det ska kunna vädras ordentligt. Och ni vet ju att det finns en massa fåglar, möss som söker sig in i bikupan. Så därför är det en fördel om det finns ett musgaller på bikupan under vintertid. Finns det nätbottnar och det finns bottnar som har kommit som man har både öppning bakåt och framåt så det kan vädra igenom undertill på botten. För blir bina som ramlar ner under vintern instängda där och ligger och dör, så bildas det fukt. Och fukt och mögel hör ihop. Så det är bra att ha en botten som är väl ventilerad, så ruttnar inte bina och det uppstår ingen mögel. Det är att tänka på när man väljer botten. Och som vi har nämnt tidigare så behöver ni en avställningsyta för era bikuper. Och räkna med att den avställningsytan ska vara en bit över marken. Så på bikupans höjd får ni lägga till en 30-40 cm. För det ska inte vara för nära marken, för då blir det fukt i bikupan. Och en sån här pall kan ni lätt konstruera själv. Ni kan ta ett par lastpallar från transportföretag och stapla på varandra. Och ni kan också köpa några lekablock och lägga reglar över. Men som sagt, det ska vara en ändamålsenlig yta så det får plats med en 2-3 bikuper bredvid varandra. Inte fler. Det ska vara lätt att transportera den och lätt att bära med sig. Det ska vara ett spännband till varje kupa. Så om den blåser omkull så ska den hålla ihop och inte ramla isär. Honungshanteringen är också en viktig del. Det ska vara rent och snyggt i ett utrymme där ni handskas med honungen. Och vad är väl lämpligare än ett kök som är välstädat? Men kom ihåg att det gäller att hålla den här biodlingen inom en någorlunda begränsad omfattning. Då är ett kök lämpligt. Blir det för stort, då är det bättre att skaffa ett utrymme som är ägnat åt just slungning och honungshantering. Och det är en fördel om det är lätt att göra rent. Och det kan gärna vara litet, för det gäller inte att springa runt och drälla med honungsramarna som droppar.
en liten droppe på golvet. Lämna spår när han trampar runt i den, överallt. Det här utrymmet, det kan säkert användas till andra saker när det inte är honungshantering. För man kanske slungar 2-3 gånger om året. Och vad gör man då resten av året? Då kan man använda det till att förvara saker och ting. Vaxhanteringen är ett arbete som behöver göras under vintern, under vinterhalvåret i det här utrymmet. En fördel också, om det är ett eget utrymme, att man kan gå därifrån och lämna, bryta, göra paus i honungshanteringen. Stänga dörren och gå därifrån. Det kan man inte göra i ett kök som används dagligen till annat än just det som vi ska syssla med här. Innan vi lämnar honungshanteringen så är det också viktigt att betona att det ska finnas vatten så man kan göra rent fingrar och material som man använder för att slunga honungen. Det behöver inte vara varmvatten tvunget, utan det kan vara kallvatten. För ni vet, honungen den löser sig även i kallt vatten. Och så går vi över till bin och vad det är för krav på valet av bin som vi ska ha. Det finns en undersökning här bland yrkesbiodlare som har visat att för ett tiotal år sedan så använde yrkesbiodlarna, då var buckfastbiet det vanligaste biet ibland dem. Biodlingsföretagare, alltså sådana som har hundratals bisamhällen, de har ju krav på sig dels att få bra med honung, men de ska ju också kunna umgås viktigt med bin. Och behöver inte skydda sig till höger och vänster för stick. Så att man får utgå ifrån att det är ett bra bi, buckfastbiet. Det finns kreiner, det finns nordiska, det finns buckfast och italienska bin. Och även traktens blandning. Men vad ni än väljer för ras utav bin, så det är viktigt att ni gör det i samråd med den biodlarföreningen där ni finns. Och då kan ni också nå framgång med er biodling. Nu är vi i biborden och vi ska titta lite närmare på biredskap. En bikupa består ju först och främst av flera olika lådor. Och det kan ibland kallas för sargar. Och det spelar ingen roll om de är isolerade och helformat i lågnormal. Eller om det är HLS och oisolerade, så är det ändå sargar vi säger om de här. Och lådorna och sargarna, de innehåller ju ramar. Och det är det vi ska försöka prata om och tänka vad de olika namnen är på de här sakerna. En ram kan ju bestå av en massa lösa lister som ni själva får spika ihop. Köper ni spikade ramar så ser de i regel ut så här. Och en ram, den kan vara försedd med avståndshållare. Det är därför att det ska säkra bigången mellan ramarna och vid sidan om mot lådväggen, sargväggen. En ram kan då se ut, om den är trådad, då är det en trådad ram. Och trådningen, den kan vara olika stark, olika slapp. Och då finns det sådana här trådspännare. Och undvik att dra trådspännaren i mitten, för då drar ni ner den. Utan vill ni spänna tråden så drar den i de yttre trådarna först. Då blir det även spänt här i mitten, men inte så starkt. Spänner man här i mitten, då blir ramen krokig här, ramlisten. Sen sätter ni vaxmellanväggar i de här ramarna. Då är det en vaxad ram. Ser den ut så här. Det här är alltså såna här mellanväggar som man smälter i när man har trådat ramen.
så bygger ju bina ut celler på de här mellanväggarna. Och då ser den ut så här. Då är det en utbyggd ram. Här har det varit lite honung i den här ramen. När det har varit en utbyggd ram och hamnat i skattlådan så blir det ju en honungsram, för då hamnar honung i den. Då har bina täckt honungsramen. Då ser den ut så här. Sen när ni har slungat den här honungen, då kanske ni sätter den här ramen i yngelrummet. Och då hamnar det yngel i de här cellerna. De här mörka ser ni har det varit yngel i. Och då är det en yngelram. Och en yngelram så småningom blir väldigt, väldigt mörk. Det är väl inte den här riktigt så mörk så att den hamnar på ursmältningen. Men så småningom smälter man ur vaxet ur de här. Och då hamnar vaxet i en behållare och rinner ner. Och kvar blir de här yngelskinnen, kokongerna som finns i yngelramen. De ser ut så här. Ingen vax kvar i de här. Den är ursmält. En sak som jag också vill rekommendera, det är att ni använder rostfri tråd när ni trådar ramen. För den här ramen, om det är för tänd tråd, så tål den inte de här vätskorna när man så att säga tvättar ur. För det är kaustiksoda och det går illa åt tråden. Men inte åt den rostfria. Vi ska gå igenom vad en bikupa är, olika delar, vad den består av. Vi ska ha en botten, och det här har vi valt. Universalbotten kallas den. Det som är bra med den, det är att den har en öppning bak till så man kan skjuta in varroagaller och lägga om man gör varroabehandling på hösten. Det är också bra med den här botten att den är väl genomluftad under till. Och för att förhindra att bina bygger vaxkakor under på ramarna här, så har man en förhöjningsbotten här. Det måste man ha. Annars blir det en massa vaxbygge här. För sätter man på ett yngelrum här, så hamnar det ju det här förhöjningsbotten så pass nära så bina bygger inte gärna vaxkakor där. Samtidigt så har bina på hösten, finns det ett överflöd med bin som kanske inte alltid får plats. De har ett utrymme här under som är väldigt bra att krypa in under om det skulle komma häftiga skyfall. Kupkniv används för att lossa lådor och ramar som bina kittar fast med propolis och vax. Vilken modell du trivs med får du prova dig fram. Biborste är praktisk vid till exempel skattning, men en knippe ormbunkar eller en lövkvist går lika bra. Sen har jag en sak som vi vill visa gärna. Det här är en kaktång som man kan, om man vill undvika att klämma bin här, kan lyfta upp ramar med ganska enkelt och smärtfritt utan att man riskerar att klämma bin. Sen på det här yngelrummet så ska vi ha ett spärrgaller. Och det spärrgallret ska vara rättvänt. Ni vet att det finns en list på ena sidan ibland. Och den listen ska sitta upp till på spärrgallret. Inte ner till. För då får man en ganska hög bigång här. Och då bygger bina vaxkakor där. Så att det här gallret ska ligga så här, för då kommer gallret nere och det finns en bigång under till på gallret som är 8 mm. Om man vänder på det så blir det ju dubbla avståndet. Det blir ju 16 mm. Så ska det ligga och så hamnar skattlådan uppe på.
Och då finns det under till 8 mm bigång. För ramen går ju ända ner i kanten på lådan. Så bildas det 8 mm där. Det är viktigt för att undvika en massa vaxkakor som man bryter sönder när man lyfter isär lådorna. Och ibland när man lyfter isär lådorna så följer hela ramens del på undersidan med. Och ett tips för att dela på de här lådorna, även om de sitter fastkittade och det råkar bli lite vax, det är att man vrider lådan i sidled så här. För då knäcks de här vaxbitarna som bina har byggt ihop det med. Sen har man också en täckskiva uppe på. Och då är täckskivan precis jämst med och det bildas 8 mm uppe på. Mellan täckskivan och ramen. Överlisten på ramen. Ovanpå det här så hamnar ett tak. Så här. Och så ska det naturligtvis vara ett spännband runt det här för att hålla ihop det här. Då är det komplett. Och här ser vi bigången tydligt från överlisten på ramen till lådans kant. Så är det 8 mm. Och det är väldigt viktigt att det är 8 mm. För det finns nämligen en annan standard om man går söderöver i Europa. Då har de inte bigången upp till på det här ramvirket. Utan då går ramarna ända upp till lådans överkant. Då har de bigången under till på ramen. Det går inte att blanda ihop det man har söderöver i Europa med det här bigången som vi har i Sverige. Där bigången är över till. Vi kan blanda alla våra olika fabrikat som vi har i Sverige. Det här är till exempel en universalbotten och det är nackakuper. Och det är oisolerade törrbordakuper eller isolerade törrborda. De kan man sätta ihop hur man vill. Men med det här internationella måttet med bigången över ska det vara i Sverige. Och bigången under som de har i Europa, det går inte att blanda. Men även om vi har visat olika typer av kuper så är det alltid att rekommendera att du håller dig till samma typ av kupa när du ska köpa bikuper. Livet blir enklare för dig. Låt oss säga nu att den här är skattlåda som är full med honung och vi ska tömma den från bin. Då lyfter vi ner den här lådan på en bitömmarbotten. Nu låtsas vi att det är fullt med bin i den här lådan. Och så sätter vi bitömmarbotten tillbaka. Då kommer bina att känna sig avstängda ifrån samhället under. Och försöka lämna den här lådan. Och det gör de genom att krypa igenom den här bitömmarbotten. Och låt oss titta på den lite närmare nu. Den här bitömmarbotten har en bitömmare. Och den har då ett hål som bina kan krypa ner i. Och då kryper de runt här och kryper ut genom de här två små hålen. Sen är den perforerad här. Och det är för att bina här uppe ska känna lukten av samhället nere och leta sig ner i den. Sen är det också en fördel med de här bitömmarbottnarna. Det är att man kan mata genom den här. Då tar man bort den på hösten och så sätter man sin matare uppe på här. När man ska till och mata så vänder man den här biforhinken upp och ner. Naturligtvis över en spann under så det inte rinner ut en massa. För det brukar droppa lite grann. När det slutar att droppa så sätter man över biforhinken så här. Och så använder man
en låda som isolering som håller kvar värmen och så tak uppe på. Så det är en fördel med de här bitömmare bottnarna. Man kan kombinera dem med matningen. Det är noga med att skilja på honungshantering ifrån förvaring utav bikuper och redskap. Så därför är slungrummet innanför och här ute gäller förvaringen. Ett slungrum ska vara bitätt. Det kan utvecklas till en katastrof i slutskattningen om bina hittar in till slungrummet genom dörrspringor och ventiler. Närmast ifrån slungrummet så står de ramarna som är nyslungade och som är från skattlådorna. Så det är alltså sånt som inte har varit yngel i. Yngelramarna de hamnar sedan längre bort här och längst bort är det som går till nedsmältning. Notera på de här, det är bra om man vill särskilja sina honungsskördar, men även är det viktigt om samma ramar kommer tillbaka till samma samhälle. Då sprider man sjukdomar mindre. Här har vi ramar som kommer från solvaxsmältare som kommer att gå till tvättning innan de kommer i bruk igen. Här finns det vaxblock i den ena och där är avtäckningsvax som är fullt med honung i fortfarande. Här är tomma honungstunnor som kommer ifrån slungrummet. Det är kranar på dem så att man kan använda dem för att tappa upp honungen. Och längst bort så är det foderhinkar och kärl för honung. Här har vi hyllor för rationell förvaring av bottnar, tak och lådor. Det är alltid bra att ha extra lådor, extra tak och bottnar och lätt att komma åt dem på det här stället. I det här utrymmet så förvarar jag alla andra små redskap som kommer på plats här och det är lätt att hitta. Allt ifrån bitömma bottnar, spärrgaller, flusterförminskare och såna här handredskap som man använder för att skrapa rent eller rökpustar. Kan man skrapa lådor, spärrgaller och alla andra prylar. Så det är bra att ha en yta för det sprätter iväg. Här kan man lätt sopa ihop det och få det på plats. Den här gamla halmkupan, det är visserligen inte en gammal men många har gamla. Det är bra att ha och fånga svärma med. Men annars kan man ha den som prydnad eller som lampa här för att få lite mysig atmosfär. Många som är ute och säljer på torg kan också ha användning för den för en intresseväckare. Sköta bin och ta hand om honung kräver redskap och material. Här är ett förslag till utrustning att utgå ifrån. Hos biredskapsförsäljarna hittar du den utrustning du behöver och de erbjuder också nybörjarpaket. Ja, det här var lektion 2. Det handlade en hel del om biredskap. Och om du vill fördjupa dig ännu mera så finns det en spellista här uppe. Och nu följer läsanvisningar i bin till nytta och nöje inför lektion 3. Tack för att ni tittade. Ha det så bra så ses vi igen nästa gång.